Hallå! Hallå, hallå! Han är redan fjärrstyrd alltså. Han hör ingenting. Nej, han hör ingenting. Så de ska köra här. De har tagit bort träd. De sätter upp någonting där. Fy fan alltså. Åh gud, det går fort. De har börjat redan. Det går fort. Det är bara loggor redan på och så. Gud, gud alltså. De redan bygger där. Det tar kanske ett par dagar så har de förskola klar. Det här är som heter loggkompaniet. Ingen ro, ingen vila för mig alltså. Fast det ska inte där. Hej, hej. Ja. Vad är det som händer här? Vad sa du? Nej, man ska byta backen. Man ska renovera huset. Han står där. Där, han skyldig. Det är skyldig där. Vi bara gjort att Tom säger. Jag åker, Tone. Har du ritningen där? Har du tagit ritningen? Nej, den är här. Jag åker. Vilket företag är du från? Bila. Bila? Ja. Ja, det är många som jobbar för folk som inte vill. Ni har ju inte kollat lagfarterna. Att de här... Jag får ju komma honom, jag vet ingenting. Men jag du ska veta hela kedjan av lag. Nej, det behöver inte jag. Jo då. Nej, jag gör som Tom säger. Nej, så ska det inte vara. För det... Alla sitter med sina amerikanska visakort och bara gör som Bill Gates säger alltså. Ja, det fortfar. Jag vet inte hur långt man kommer däremot, men de håller på. Thank you.
de håller på gräver nu runt kopplarna och kopplar det. Så ska de köra bort all ställningsmaterial och allt. Första veckan är vecka och andra veckan är mycket. Jag mejlar det, absolut. Ja. Jag finns ju tillgänglig. Nej, jag finns. Jag vill ju liksom bara att det ska vara som möjligt kvar när jag kommer tillbaka i alla fall. Så att det är självklart så ska vi inte spara på någon. Nej, precis. Nej, men det kommer vi. Vi kommer att kolla över dem och sen de som behövs som blir ut. Det kommer, de har... Ja, då ska de fila av mig i middagen. Jag hörde att när jag var där igår så hörde jag att det knivade till mer på saker och ting. Alltså jag tror att de håller på att hitta det här med idag. Absolut. Jag har bett dem att skriva att de gör som att, ja, att de skriver lägenhetsnummer eller efternamn och sen skriver vi, vad heter det, vad vi har gjort i varje lägenhet. Att vi har justerat eller att vi, exakt, precis, så att vi, om vi har bytt lyft, ja, så att det skrivs upp. Exakt. Jajamän, såklart. Ja. Jag tror att hälften är gjort säkert. Det tror jag, absolut. De var där i måndags morse. Jag träffade tre gubbar där och de körde igång. Glasen kom i halv åtta. Så att det är full fart. Men vi gör ju inte det för en ställning av vår jobb. Jag byggmöte, det kommer ta en timme ungefär. Så om du kommer ut om en timme så kan vi prata. Vad heter du? Tony. Och ditt efternamn? Karlsten. Vilket bolag? Stanley Stenhus. Men jag pratar inte med dig nu för nu har jag byggmöte. Så du kommer tillbaka. Du får behandla mig respektfullt. Ja, jag gör det. Men du... Vilket bolag? Jag ser inte. Nej. Stanley Stenhus. Ta kort. Stanley Stenhus. Ja. Har du lagfart på att du får bruka den här marken med? Ja. Från Haninge bostäder. Har du det med dig? Nej. Kan du ringa till Micke på Haninge bostäder. Så kan du prata med honom. Jag vill inte prata med Haninge bostäder. Du är här. Ja. Du gör anspråk på vår stock. Lilla Stockholm. Du har förstört vår lilla Stockholm här. Här är stockarna.
vad är det vi ska göra här nu? Denna bodarna där. Bodarna? Ja. Och vad heter du? Jag är inte inblandad, jag kör bara. Jo, men det är du som kör. Ja, det är han som kör. Men du har inga lagfarter på att han... Det är inte jag som kör. Jo, men det är du som kör då. Ja, men... Du vet när det var i Auschwitz, soldaterna sköt folk och de var skyldiga. Ja, men kommunen och allting har varit här och tittat på det här. De har inte visat några lagfarter, de har stulit marken och utvecklat dödsläger här. Vi sitter under masterna och de initierar oss med gifter. Det här är dödsläger i byggnad. Vi litar inte på dem. Jo, men vad heter du? Vad sa du? Du får ingen visa mig. Ah, El Torpen. Ni får inte bygga dödsläger här. Jag förbjuder er det. Polisen är övertagen av främmande makt också. Alla är injicerade, fjärrstyrda. Har inget förtroende för Haninge bostäder. De utvecklar dödsläger här. De har satt upp master som de redovisar, inte bara de strålar. Och de injicerar människor med experimentella gifter med nanotuber. Du kan inte göra så, bara sitta i möte när du håller på och brukar mark olagligt. Du får inte sitta i möte och göra det här samtidigt. Du får vad faktiskt... får jag få göra och inte göra? Det ligger inte i din natur. Jo, det är våran mark du brukar. Nej, nu. Nej, det är Haningebostäder. Haningebostäder har inte visat något lagfart som är laglig. De har stulit marken och gör dödsläger här. Och ni ska hjälpa att bygga ut det med massa 5G-gadgetar. Och massa giftiga... Allt om man heter han. Så du är finst alltså? Ja, det var bra bara. Det är tur att vi har en finst monark på finnarna. Jaha, är du finnare med? Nej. Stella av Gudalandet. Hon har tagit Finland för att återta det från dödslägerbyggarna. Jaha. Ja, Stella Leinonen heter hon. Och du bara bygger, du kollar inga lagfarter, ingenting. Nej, men du bygger ju dödslägret. Och vi mördas här av de här jävlarna.
Det är precis som den här mördarsnegel. Så är de här mördarbyggarna. Och här ska de bo och bygga de här fientliga 5D-system. Vad heter ni då? Magnus. Magnus, vad heter du? Diana. Har ni sett avfarten på att ni får använda den här marken? Nej, det är inte min plan. Kommer från Skåne. Rokigt. Var det inte det? Skåne? Ja. Skåne. Är det ni med de här eller? Det kommer från Halland. Ja. Men det är inte inblandade. Ni säljer de här på våran mark. Det kör bara då. Och alla tror att de gör bara en pusselbit av det här växlägerbyggnaden och de är inte nedskildiga. Men de har satt upp master som bestrålar oss och de visar inte hur mycket det strålar. Man måste inte ha helhetsbilden, man kan inte bara göra pusselbiten av vad Bill Gates har planerat. GPP 738. Ja, men det här är bra bild. Visar bra vårt hus. GPP 738. DZI 681.
Och där är våra stockar som stod där förut. Som bara helt olovligt togs bort. Av de här inkräktarna. Som nu kommer bygga om våra bostäder till dödsläger. Kontrollerade Bill Gates. Dina Visa-kort och Mastercard. Ja, det är bra. Det kontrolleras inte av Sveriges medborgare. Kolla på dem. Det är inga problem med. Så de bygger ut det här. Det är de som styr hur det här byggs ut. Vet du vad vi ska göra här eller? Jag vet. Vad ska vi göra? Ni kommer sätta upp de där bostäderna. Det är människor som kommer göra om våra bostäder. Nej, vi ska renovera. Vi ska till SSL-fasaderna och byta fönster. Göra nya balkongräcken, det är det vi ska göra. Så att ni får finare hemma. Nej, det säger de till er. Precis som de säger att det här vaccinet kommer att bota dig. Och så gör de människor till fjärrstyrda zombies. Ja, det är robotar. Den där masten, ingen vet om vad den strålar. Men masterna är avstängda. Jag har fått mejl från Tele2. Alla master är avstängda. Varför då? Det är för att när vi jobbar där uppe så blir det strålning och då får man cancer. När ni jobbar där uppe på taket? Ja.
Men vad ska ni lägga uppe där på taket? Det ska bli lutande tak, idag är det platta tak. Ja, och vad ska de ha inne där i de där lutande taken? Det är väldigt... Ventilation ska de ha där inne. De säger... Allt som är kvar där inne ska inte göra någonting du med. Du vet, de säger alltid positiva delen. Ja, men sen finns det en annan del vad de installerar där. Och den där tekniken... Ursäkta, jag har inte med på som jag sa. Men vi måste visa lagfart. Jag behöver inte visa någonting till dig. Jo, jag har visst vi är inte äger, äger du de här husen? Ja, jag har visst med honom i bostäder att urfolk inget äger det här marken. Du får kontakta dem. Jag har inte med dig att göra. Men de kommer ha en förhandling till hösten. Det är ärende med den. Om det är ärendet. För att det är nog inte att det blir en ny mass för någon annan sak. Ja. Ja. Vad bra! För att de har stått så länge här så det behövs inte. Vad bra! Hoppas! Men vad roligt! Jag tror att det är en serie av frågor här. Ja. Bra nyheter som kvar med dig. Ja. Det är väl två då? Det är väl två. Ja, den är väl inte två. Där har vi serie av frågor. Ja, precis. Han har varit kontakt med också. Och vad sa han? Han sitter något på den? Ja. Eller är det redan? De är avstängda nu så att annars så kan... Eventuella. Ja, det står här. Det är jättebra. Och hur länge ska den vara avstängd? Två år i så fall. Vi ska hålla på här i två år. Vi jobbar i två år. Men ser du, jag behöver verkligen telefonsamtal. Du behöver utveckla ett bra arbete här. Ja, så det är inte tillräckligt läge av det här. Men vi har inte riktigt hyrt ärende längre om vem som äger marken. Det här är Lilla Stockholm. Den här platsen heter Lilla Stockholm och där finns Stora Stockholm. Ni kan gå och vila där på kullen. Där finns stockar. Och det, där håller vi ting och domstol. Och det här måste ju bli ett fullgott samarbete istället för att vara konflikter hela tiden. För genom det här samarbetet så kan det ju skapas så det blir bra. Tanken är att det ska bli bra, att det ska bli ett fint område att bo i och leva i. Ja, det är det de säger. Men sen måste vi avveckla Bill Gates vapen som de har biovapeniserat allting. Ja, men då får du kontakta Bill Gates. Jag tror att det blir lättare. Nej. Jag kontaktar Bill Gates. Du är en av de sista visningarna. Jag är ingen. I varje fall. Jag har en affär med Haninge bostäder. Ja, men... De har köpt våran tjänst att hjälpa dem att renovera det. Jag vet hur det funkar. Ja. Men ni alla ändå som är vinter om Afrikart som kör som Bill Gates. Och de planerar hur man bygger bostäder. Och de har också hjälpt till politikerna. Ja. Deras signaturer helt inte. De har inga fullmakter. Du har större kunskap av det här än jag. Ja, jag har ju det. Men det är därför jag menar, när vi ska nu bygga på här så måste jag ha det telefonen. Det här är bara för att vi ska fika när vi jobbar här. Men du har inte fått något tillåtelse för oss. Du har inte presenterat vad du ska göra här. Och det här är vår lilla Stockholm. Där är våra stockar. Vi har möten här, vi har utredningar. Där utreder vi i våran tinget. Det här är utredningsrum. Ser du, där är stock. Och där är sittplats ur gamla tider. Okay. Där kan jag också sitta, va? Ja. Men vi måste ändå ta ett möte om det här. Ja, men jag har inga möten. Jag har möten med Haninge bostäder. Du måste ha möte med dem. Men eller de är överdragna av Bill Gates. Och vi har rätt faktiskt att inte bli mördade här. Ja, men det är klart att inte ska bli mördade. Jo. Du vet vad som finns i vaccinet som de ger till alla nu. Det är ingen vaccin. Nej, det är mRNA. Injektion som aldrig, det gör människor till genmodifierade. Och där finns det också grafenoxid 85%. Nanotuber som lätt kan kopplas till 5G och få människor att bli mindkontrollerade fjärrstyrda. Och det har nog politikerna varit länge, för vi har inte skyddat dem. Nej. Vi har inte kollat dem. Och även sjukhuset har övertagit och vi måste ta tillbaka. Och vi har beslut om det. Vi har skrivit till ärkebiskopen. Vi har skrivit till Mark- och miljödomstolen i Nacka nu. Om det här. Det är bra. Och så kommer ni framåt. Men tänk om de här domarna är också övertagna. Vi måste ju faktiskt rädda dem också. Absolut. Ifall de är fjärrstyrda. I varje fall så förstår du mig lite bättre. Men
Den blir jättebra. Sälenstenhus. Vi måste ut och ta Sälenstenhus nu också. Så det blir riktigt bra det hela. Och inte blir det några dödsläger. Nej, för fan. Det får inte bli. Men vad var det du hette? Tony. Men tack så mycket Tony för att vi hade det här. Vad heter du? Bitta av Gudalandet. Bitta av Gudalandet. Okej, okay. Och det är Leif av Gudalandet som har utlyst sig till urfolkskung. Okay. För att återta Sverige från Bill Gates. Ja, härligt. Ja, och genom att knyta avtal och redovisa lagparter och ha rättegångar om det på våran jordbro Stockholm här är det faktiskt. Trevligt. Och visa, för du har ett pass. Men du har inga avtal till staten. Och de har stulit hela ditt arv, de här jävlarna. Så vi återger alla deras arv och rätt till mark och födslorätt och inte bli förgiftade och så vidare. Så, tack så mycket Tony för goda nyheten, inte minst att de har stängt av skiten. Absolut, ha en bra dag. Vi får träffas i ett möte snart.